Det är Gustav, han vill inte ens göra het vägg med mig. Nej, het vägg smakar ju snor, så det är väl inte så... Va? Brukar du ha snor i din semla, Leif? Het vägg. Man har varm mjölk och så lägger man semlan i den. Alltså, i min familj, det matar vatten varandra med semlan och sen kastar mjölken i ansiktet. Vatten på sig själv? Nej, på den andra. Men efter att jag hade kastat mjölken i Gustavs ansikte, då blev han så förbannad och ville inte kasta tillbaks. Nej. Då stod jag där utan mjölk i ansiktet. Inte så roligt för mig. Nej, det låter tråkigt. Har du mjölk?